Berätta lite om Långholmen Swimrun. Det är ett swimrunlopp och för de som inte känner till vad swimrun är så är det att man simmar och springer om vartannat. Och Långholmen är en oas här i Stockholm, så vi tyckte att det passade väldigt bra att hålla start och målgång här ute. Och sen så, eftersom Stockholm är en stad på vatten, så har vi en bana där man får uppleva väldigt många delar av Stockholm. Man passerar stadshuset. Vi har två stycken skidbackar som det har hållits världscupstävlingar i, som man ska upp till toppen på. Så utsikten är fantastisk. Vi tar även en tur ner till Nitro Nobels gamla industriområden. Så att det är kort om banan och sporten. Vad gör ni här på Långholmen idag då? Idag så har vi öppen träning och då är det så att vi har en swimrunklubb som förmodligen är världens första swimrunklubb, som vi grundade förra året. Och vi vill ju få de som vanligtvis kanske bara är ute och springer här eller på andra delar av Stockholm att prova på och hoppa i och simma lite också. För sporten är så lättillgänglig. Just nu är det ganska kallt i vatten, så nu måste man ha en våtdräkt på sig. Men senare, så ju varmare blir vattnet, så behöver man egentligen bara ha ett par badbyxor och våga hoppa i helt enkelt. Så tanken här är att det ska vara möjlighet att aldrig provat på swimrun tidigare och komma hit och simma och springa med oss. Men själva loppet då, krävs någon tidigare erfarenhet för att vara med i det? Nej, men vi har som grundkrav att man ska kunna simma 200 meter. Och det är bröstsim då, som man vanligtvis lär sig här i Sverige till en början med. Så det är grundkravet. Sen så tävlar man i lag om två, och det är för säkerheten.